frisparken. Ja, den är flack och den går i mål! Den går i mål! Kim Källström hoppsar steg på planen. Missar målvakten Jakola. Och en drömöppning för Sverige. 1-0 efter 11 minuter. Frisparken är fullständigt... Foten. Elmander går inte på bollen, men han får den sen av passaren istället. Sebastian Larsson, heter man i ryggen. Larsson då trocklar sig loss och det är Källström in centralt. Och där är Zlatan, skjuter i mål! Zlatan Ibrahimovic gör 2-0 för Sverige! Källström, Zlatan målskyttar! Och vad jag skulle vilja att Kim Källström gör det där oftare. Sätter passningen på ett tillslag. Nu tvingas han göra det när han får en spelare i ryggen. Men det går att göra ännu oftare än så. Och titta hur tjusigt Zlatan tar steget upp för att undvika offsiden. Och så sedan kliva fram. Passet från Källström. Hjälp i pressen av Sebastian Larsson. Larsson kommer och han snor bollen. Tar den själv Larsson. Han spelar offside. Här är Sebastian Larsson. Spelar i sidled. Zlatan i mål. Sverige har 3-0. Sebastian Larsson och Zlatan Ibrahimovic. Och nu smäller raketerna på Råsunda. Undra på det. Sverige leder med 3-0! Det är så kul, Robban. För försvarsspel kan minsann vara anfallsspel. Sebastian Larsson tar en 30-meters löpning och blir den som bryter. Och det är så bra att Zlatan tar steget därifrån. För det innebär att den assisterande domaren kan ta ner sin flagga. Och sen är det ju... ...som ibland får höra att han inte gör tillräckligt många mål i landslaget. Källström. Och här är Zlatan! Och här är det Zlatan-mål! Igen! Han gör hattrick! Och Sverige har 4-0! Så fri han blev och oj, så högt han flög. Säg när frisparken slås. Det är någon där i bortre regionerna som upphäver offsiden. Wernbloom hoppar över. Zlatan. Och så sticker Bayrami. Får en perfekt passning av Zlatan. Här kommer det med Bayrami och målvakten kommer ut. Han chippar. Fatta i mottagningen, Zlatan. Det är lite tid han har på sig i det här läget. Och så sedan med sina starka fotleder lyckas vricka in den där bollen. Sen har ju Bayrami någonting som han gör väldigt bra i den här situationen.